Hej gumman, vad heter du? Vad äter du för något? Ska vi visa hur du äter? Åh, vad gott. Har det gott? Yum. Ska vi visa hur man äter? Så här håller man. Precis så äter man. Ska jag på dig? Okej, här ska jag. Varsågod. Här, varsågod. Vad ska jag? Okej, ät själv. Här. Där är ingen majs på den sidan.